Den här veckan genomför Polisregion Mitt, det vill säga de tre polisområdena Gävleborg, Uppsala och Västmanland, en gemensam rekryteringsturné för att berätta om sitt arbete och för att informera och locka ungdomar att söka sig till polisutbildningen och vidare till polisyrket. Turnén inleddes i Gimo i Uppsala län i måndags. Under tisdagen och onsdagen stod Västmanland på kartan. Sammanlagt ska 14 mindre städer och orter besökas under veckan. Vi fångade upp dem utanför Ulvegymnasiet i Köping. Det har varit fantastiska dagar. Igår rullade vi in i Västmanland och inledde i Sala och vidare till Köping igår kväll och inledde i Köping idag igen. Och ja, vi har fått ett fantastiskt mottagande. Vad är de vanligaste frågorna som ni får? Det är jättemånga som är nyfikna på polisyrket och vill veta mer. Och sen har man frågor om hur man söker till utbildningen och vad det är som krävs för att bli polis. Så det är mycket sånt vi får svara på. Och idén med att rulla ut i regionen med polisens mobila kontor väcktes av Berit Jansson som jobbar med just rekrytering och aspiranter i Gävleborg. Vi har ett väldigt bra samarbete här i region Mitt. Och så tänkte jag att vi kanske ska hitta på något nytt och göra någonting helt annorlunda och göra någonting tillsammans. Och då visste jag ju att vi har ju den här husbilen som står här i Västmanland. Och då tänkte jag, då kör vi en roadtrip. Vi kör runt i hela region och raggar nya, pigga, fräscha polisanställda. Och fokuserar oss på mindre orter. För det är jätteviktigt för oss att få poliser som vill jobba och som vill stanna kvar också på de här mindre orterna. Var det svårt att få det förankrat i ledningen och ge sig ut på det här? Jag tror de varit lite förvånade, men alla tycker att det var en toppen idé. Och gud så häftigt! Och vi har ju Facebook där som vi lägger ut våran rutt på nu. Och vi märker ju hur många det är som är inne och gillar och kommenterar. Och äntligen, och när kommer ni till Ljusdal? Typ sådana frågor får vi ju. Nej, ledning och allting. Det känns som att de tycker att det är en jättebra idé. Självklart märker även dessa tre representanter för sina respektive polisområden av att det råder personalbrist. Och trots att antalet utbildningsplatser har ökat i landet så är det ännu inte tillräckligt många som söker sig dit. Men nu ska det bli ändring på det. Ja, men vi behöver precis som på alla andra ställen fylla på med nya kollegor. Så att vi gör allt vad vi kan för att rekrytera internt här. Och vårat mål är att poliser vill både bo och jobba på orten här. Så att det är därför vi gör den här turnén nu. Och fokusera på de mindre orterna. Vi behöver mer poliser och polisanställda. Vi vill ju även anställa civila personer till polisen. Så det är inte bara poliser vi behöver. Men det är ont om personal. Så är det. Vi hoppas nu och önskar att många tar tillfället i akt nu. Söker in på polisutbildningen om man har ett intresse. För det är en fantastisk arbetsplats med goda utvecklingsmöjligheter också. Och bakom alla krisstämplar, svarta tidningsrubriker och politiska utspel finns faktiskt en mycket väl fungerande och för många polisanställda rolig, intressant och meningsfull verksamhet. Vad var skälet till att du själv blev polis? Ja, men jag ville göra skillnad och vara med och påverka på olika sätt. Och det tycker jag att man har möjlighet att göra som polis. Så att jag tycker att jag har världens bästa jobb, så att jag hoppas att det är många som tar efter det och söker till polisutbildningen nu. Ja, det var faktiskt när jag gick i gymnasiet och visste inte riktigt vad man skulle bli, men det var en klasskompis som nämnde det här och ja, det verkar vara spännande att vara polis, att vara ute där det händer saker, man får vara med, hjälpa till, hjälpa människor som har råkat illa ut och så vidare. Att finnas till helt enkelt. Ja, det är ett fantastiskt jobb och för det första få träffa alla ungdomar som då ha tanken att söka in och sen fortsätta att följa dem under deras tid på polisutbildningen. Som aspirantsamordnare handlar det om att ta hand om de nyutbildade poliserna och guida dem vidare i karriären, då i första hand under aspirantutbildningen. Vårt uppdrag det är att se till att de får sin praktik, alltså sina 6 månaders polispraktik i polisområdet, ute i verksamheten. Och det är olika moment då, som ligger i kursplanen, att man ska vara på utredning och man ska vara på trafiken, man ska vara på IGV och ingripande verksamheterna, alltså att åka radiobil helt enkelt. Det är de momenterna och bland det här då så är det även massa mindre saker som ska göras. Pilotprojektet med mobilrekrytering här i Region Mitt har redan fått stor uppmärksamhet såväl inom den egna organisationen som hos kollegorna ute i landet. Och faller projektet väl ut väntar med stor sannolikhet fler turnéer. Jag tror absolut att det här kommer få ringa på vattnet
och att flera kommer ta efter det här. För att jag tycker det är jätteroligt att åka ut och träffa medborgarna på den orten där de bor. Och det har vi märkt att det har fått ett enormt gehör. Så att många har varit väldigt, väldigt glada att vi har kommit och besökt de mindre orterna och lagt fokus på det vid den här gången. Så att jag tror att det här kommer få spridning i landet. Jag hoppas det.